Pinos cirkus. Det här är Pino. Kom till Pinos cirkus. Katten och dockan och kaninen köper biljetter. Orkestern spelar. Titta, en clown! Här är världens starkaste pingvin. Hästarna springer runt. Hokus pokus. Titta, en trollkarl! Vad har hon i hatten? Hokus pokus, filiukus! Bravo! Bravo, bravo! Shh. Alla måste vara väldigt tysta. Nu ska vi göra något jättesvårt. Alla går på lina. Pingvinen balanserar en boll på nosen. Pino jonglerar. Hoppsan! Nu är cirkusen slut. Publiken applåderar. Bravo, bravo! Det här var världens roligaste cirkus. Hej då!